God morgon från Paretodesken. Det är fredagen den 27 maj och amerikanska börserna har stängt upp både onsdag och torsdag kväll. S&P 500 är efter de senaste två dagarnas handel upp cirka 3% medan Nasdaq har stängt upp totalt 4,3%. Det starka momentumet smittade dock inte av sig på Nvidia riktigt som handlades ner under efterhanden men men gjorde rätt bra ifrån sig och återhämtade sig det tappet som de hade på ett totalt 10 under efterhanden och stängde oförändrat där. Aktien har varit upp totalt 10 efter onsdags och torsdagens handel och är tillsammans med AMD faktiskt en av de riktigt bra presterande aktierna i USA. Även Dollar Tree som är en ska man säga, budget retailer levererade starka siffror igår kväll och eller under gårdagen och handlades upp totalt 20 procent under kvällens handel igår. Och utöver det så ska vi idag diskutera fastighetssektorn en del tillsammans med Viktor som är fastighetsanalytiker och täcker även Cibus hos oss. Viktor, ta gärna över och gå igenom sektorn och din vy på det. Absolut, vi har ju haft ganska stora nedgångar i sektorn egentligen i år. Mycket drivet av oro, men även en hel del oro kring inflation och byggpriser. Vi ska då komma ihåg att alla bolag fokuserade egentligen på kommersiella fastigheter har ju indexerade hyresavtal. Så trots den höga inflationen så faller det in egentligen helt 100% in på topline och mm. även på förvaltningsresultatet. Och sen om man ska prata lite kort om räntoron så ska man komma ihåg att de här bolagen arbetar mycket med belåning. Många bolag belånar någonstans 40-60% i sektorn. Mm. Eh, och det kommer inte som någon nyhet att, att de här bolagen arbetar dag och natt med att se till att säkerställa finansiering för eh, ja, tiden framöver. Precis. Men jag tänkte så att vi kan gå igenom lite Sibus. Ja. Det är det fram Sibus som ett av våra topic, nu under 2022. Det är ett bolag som är fokuserat på dagligvaruhandel med fokus då på livsmedelsfastigheter i eh, midsize segmentet Så det är inte de små eh, ICA-butikerna i stan, men inte heller de stora ICA-maxilådorna. Utan någonstans 2-3 000 kvadratmeter mellan då stad och eh, bostadsområden. Det här bolaget har ju som mål att man ska dubbla sin fastighetsportfölj under de kommande två åren. Man ska nå en investment grade rating i slutet av 2023. Och Man har också som mål då att höja sin utdelning med 5 per år. Och det här är en utdelning som sker månadsvis, vilket vi tycker stärker caset. Man annonserade i sin q 1 också att man har för avsikt att så småningom också börja växa i Europa, vilket vi då ser som en tydlig trigger för det här caset. Mm. Ja, spännande. Mm. Det, det låter onekligen bra och Cibus är ju liksom jämförelsevis ett mer defensivt case som sagt. Så det är verkligen något man kan Absolut. hålla med lite mer trygghet. Trots liksom oro för eventuellt lågkonjunktur så kommer ju inte folk, eller vår i alla fall, sluta att handla i matvarubutiker. Precis. Och om vi då börjar blicka här mot eh, morgonen så kan man säga att eh, både Alibaba och Baidu har kommit med rätt starka siffror igår och handlade under, under, under amerikanska tiderna upp eh, omkring 14-15% bägge två. Och det sentimentet har såklart smittat av sig idag och Hongkongindex stänger upp, eh, har inte stängt än, men handlas upp ungefär 2,3% här på morgonen. Eh, de ledande europeiska indexen ser ut att öppna kring nollan idag och eh, ja, egentligen för att summera så kan vi bara poängtera att danska börsen håller stängt idag. Så, så att man inte förvirras över det. Tack så mycket för idag. Tack Viktor.